Bredvid mig så har jag då som sagt var riksdagens talman Andreas Norlén. Varmt välkommen hit. Ja, det är tekniskt sett kanske jag som är värd eftersom det är riksdagens seminarium. Så kan man väl... men för all del... Du är väldigt noggrann med det tekniska. Då får du välkomna mig och de andra. Det är ändå roligt att vara här. Ska vi tillsammans välkomna då överbefälhavaren, Försvarsmakten, Mikael Bydén. Tack så mycket. Vill du också säga något då? Eller? Nej, det behövs inte. Nej, det går bra. Ta över du, jag litar på dig. Tack så mycket. Britt Stakston, mediastrateg och digital specialist. Varmt välkommen hit. Tack. Och sist men inte minst, Sören Holmberg, professor i statsvetenskap, Göteborgs universitet. Och känd för en som kan allt om siffror kring val och så. Ja, vi firar ju 100-årsjubileum av demokratin. Det är 100 år sedan alla svenskar fick rösträtt. Kvinnors rösträtt infördes. Och idag ska vi alltså ta temperaturen på demokratin i Sverige men också i världen med hjälp av den här fina panelen. Sverige har ju en av Sveriges, av EUs och världens starkaste demokratier som vi hörde här innan. Men det finns också utmaningar här att titta på. Så är demokratin hotad och i så fall av vad och hur? Det ska vi fråga oss idag. Och jag tänkte börja med dig, Mikael Bydén, faktiskt. Vad ser du som hoten, de främsta hoten mot demokratin idag? Om jag tar min utgångspunkt då i Försvarsmaktens uppdrag så handlar ju det om att skydda landet i ett extremt fall vid ett väpnat angrepp. Men det vi ser då, vi ser en omvärldsutveckling som, om man ska använda uttryck, har gått i fel riktning. Det är utmanande på många sätt. Man kan säga att den här omvärlden är komplex att läsa. Den är svårförutsägbar. Det är ett antal komponenter där. Man kan räkna upp rätt många, men det är militära konflikter som pågår. Men det är bara en del. Vi ser terrorism, vi ser hot mot klimatet, vi ser organiserad brottslighet och så vidare. Och det är i kombination med att vi har ett samhälle idag som är mer känsligt på det sätt som vi har byggt upp det. Det finns det som kanske var en självklarhet tidigare. Och det vi hade ett totalförsvar med de ingående delarna. Vi är inte riktigt där. Så allt det här i en blandning gör att det är svårt att förutse. Det finns skäl för oss att vara uppmärksamma på det som händer. Och här ligger också hotet då mot en rad demokratiska värden. Så ser jag på det. Vad tänker du när man... Just den demokratiska världen, vad ser du som skörast om man tittar på Sverige idag? Vad är det vi ska titta noggrannast på? Nej, men om jag tar några exempel utifrån det jag ser och följer, det är ju självklarheter som vi kanske tar som alla människors lika värde. Det är, på vilket sätt är det hotat, tycker du? Nej, men det är bara att följa nyhetsrapportering och följa sociala medier om man märker vad tonläget är. Så det är väl, men det är en sak i det. Men sen kan man väl säga att freden och friheten är också hotade. Det är inte fred överallt. Det är krig i östra Ukraina. Vi ser konflikter som blossar upp. Friheten kanske vi tar för givet. Och friheten för mig, det är rätten att leva som vi själva väljer. Den skakas också om i det här, påstår jag. Det finns en rad saker. Kan du ge exempel på hur rätten att leva som man vill i Sverige påverkas av det här? Ja, men jag tycker det är rätt tydligt med, igen, till tonaliteten, till extremism, till polarisering och alla de typer av frågor som gör att det är ingen självklarhet. Och jag tror att det är extremt viktigt i det läge vi har. Det är att vi värnar de grundläggande principerna vi har. Och det är de som jag nämnde tidigare. Och att vi är överens om det. Det är inte bara att ha ett juridiskt system som fungerar när någon har gjort ett fel och man kliver över gränsen. Utan det är de mjuka värden. Och att vi ställer oss upp som enskilda medborgare. Och jag har ett mycket, mycket tungt ansvar som myndighetschef och överbefälhavare för den militära delen och skyddet av det landet, säkerheten för medborgarna. Allt det här hänger ihop. Du har ju själv varit ute till exempel när det gäller, du var med i Pride-paraden, du fick ganska mycket
Ja, det var mycket på sociala medier efter det som var väldigt negativt. Hur tänker du att stå upp för det här med människors lika värde i din roll? Vad kan det kosta? Mig personligen så bekommer inte det mig så mycket, om jag ska vara ärlig. Det där är uttryck för någonting som jag har väldigt svårt att förhålla mig till. Det är uttryck för någonting som jag inte tycker om och som vi i min organisation tar väldigt hård ställning emot. Vi vilar väldigt, väldigt tungt på vår värdegrund. Det handlar om öppenhet, det handlar om ansvaret, det handlar om ledarskapet, respekt för individen. Och då är det så här för oss, det är fullständigt ointressant vem man förälskar sig i eller vem man går till sängs med eller var man kommer ifrån. Men det är kopplingen här emellan och det här när man kommer till oss och vill jobba och göra skillnad. Och då får det inte stå och falla med hur man ser ut eller vad man står för. Jag menar mer att idag när man går ut, sticker ut näsan i många frågor som är ses som känsliga, den här frågan eller migrationsfrågorna, så reagerar nätet väldigt hårt. Men jag säger det igen, de som reagerar, det är samma uttryck varje gång. Jag kan inte säga att det är samma personer, men det får stå för dem. För mig betyder inte det så mycket. Det som betyder något är att vi jobbar varje dag med de mjuka frågorna och visar var vi står någonstans. Och då får man ta det som befattningshavare. Det är en del av det. Men jag kan säga att det bekommer mig inte särskilt mycket. Jag kommer att få kritik i år igen. Jag kommer att gå i Pride-paraden i år igen. Det kommer att vara lika positivt och lika glatt i år igen. Och jag kommer att få kritik. Den kritiken, den kan jag leva med. Andreas Norlén, även politiker är hårt utsatta för hot på nätet och så. Hur påverkar det demokratin? Jag höll tal på invigningen av Almedalsveckan igår och pekade då på något som jag också var inne på i mitt nationaldagstal, att arvet från 1918, alltså demokratins genombrott, handlar dels om demokrati, dels om jämställdhet, men också om kompromisser. För 1918 och rösträttsreformen var en bred kompromiss med brett stöd, och det var ett fint avstamp på en tradition sen att vi i Sverige kan samla oss kring när Sveriges framtid står på spel eller när vi ska diskutera demokratins spelregler, så har vi den här. Vi har uppvisat den här förmågan till kompromisser och breda uppgörelser, och den förmågan reduceras förstås, eller riskerar att reduceras, om vi har ett väldigt hårt debattklimat och en väldigt stark polarisering och väldigt fräna personangrepp. Så det är väl det ena perspektivet, just problemen som det får i det politiska sammanhanget, om den politiska debatten partier och ledamöter emellan blir väldigt hård. Det som du tar upp handlar ju om hot från andra aktörer, kanske utanförstående aktörer som hotar och hatar och angriper politiker på olika sätt. Jag tycker det är fruktansvärt och helt oacceptabelt, därför att de allra flesta politiskt förtroendevalda i vårt land är fritidspolitiker. De tar av sin fritid, istället för att leka med barnen eller engagera sig i någon ideell rörelse av annat slag, så väljer man att ge av sin tid och sitt engagemang för att utifrån sina förutsättningar göra Sverige bättre. Och att då mötas av hot och hat och förakt tycker jag är fruktansvärt. Man ska mötas av värme, respekt och kärlek om man vill göra vårt land bättre. Är detta ett hot mot demokratin? I förlängningen, absolut. Därför att det kan ju göra att människor väljer att inte engagera sig, att inte ta ställning i vissa frågor, att inte delta i vissa debatter. Och det är klart, då krymper ju det demokratiska utrymmet. När du tittar på demokratin, vad är du mest orolig för? Man kan se det nationellt. Där har vi såklart hot från extremistiska aktörer. Vi ser det här i Almedalen, vi ser det på andra håll i riket. Högerextremister, vänsterextremister, islamistiska extremister som på olika sätt bekämpar och föraktar vår demokrati. Samtidigt skulle jag nog ändå vilja understryka att alla vi som tror på demokratin är så oändligt många fler. Så om vi samlar oss så kan vi lätt, eller inte lätt, men vi kan möta det här hotet. Vill man titta på längre sikt och bredare, så tycker jag att det är bekymmersamt att till exempel medlemsantalen i de politiska partierna faller kraftigt. Sverige är i grunden en partidemokrati som bygger på att vi har partier som är breda
folkligt förankrade organisationer som då kan vara ombud för medborgarna och där det finns ett medborgerligt engagemang. Om vi då ser vikande politiskt engagemang så kan det ju naturligtvis på längre sikt göra att demokratin försvagas. I världen är det ju lätt att hålla med överbefälhavaren om att vi ser auktoritära regimer som växer i styrka också i vår nära omvärld, så att det finns ett antal hot och utmaningar. Men jag är ändå optimist och tycker man kan konstatera i världens historia att demokratierna har ändå alltid i längden visat sig starkare och bättre rustade att hantera svåra problem. Samla sig bara några hundra meter härifrån imorgon eftermiddag så är det just en demonstration av NMR. Har du några tankar kring hur man rustar sig kring det? Nej, men jag tror att det är viktigt att vi inte tar demokratin för given utan att vi verkligen anstränger oss så att varje ny generation vinns för demokratins ideal så att det inte finns en grogrund för den typen av demokratiföraktande rörelser som vi ser där till exempel. Men vad ska vi göra, tänker du, imorgon? Ja, imorgon ja. Så är det ju ytterst en fråga för polisen att upprätthålla lag och ordning och jag förutsätter att man har satt in de resurser som krävs för att säkerställa lag och ordning så att alla i Almedalen kan känna sig trygga och utöva sina demokratiska rättigheter. Men hur bekymrad är du just över såna här rörelser som ju också har sin demokratiska rätt uppenbarligen att stå här? Ja, och på andra ställen. Ja, man har rätt att säga i Sverige att man hatar demokratin. Det är en del av demokratin. Däremot har man aldrig rätten att med hot och hat, fysiskt våld och på andra sätt bekämpa demokratin och hindra andra från att uttrycka sina rättigheter. Så den våldsbejakande extremismen måste såklart bekämpas med alla medel som lagen tillåter. Mm. Väldigt diplomatiskt svar skulle jag säga. Sören, i forskningen när man tittar på demokratins uppgång och jag skulle inte säga fall men ändå någon sorts utveckling, vad ser du idag? Antalet demokratier på jorden och kvaliteten hos de demokratier som fanns ökade fram till ungefär 2006-2008 i alla internationella mätningar. Sen dess så står det still och har börjat gå ner i antal demokratier på jorden och i den kvalitet på demokratiskt beslutsfattande som finns i de befintliga demokratierna. Så vi är brutit en trend och vi är på väg svagt ner internationellt. Inte i Sverige, inte i Norden, men ute i stora världen, inklusive USA, som också är på väg ner i alla de här mätningarna. Var finns den mest oroväckande utvecklingen någonstans i världen, skulle du säga? Och det är, som jag sa, det är väl naturligtvis oerhört oroande att vi ser försvagningstendenser i USA som brukar klassificeras som den äldsta demokratin och som är den starkaste också. Men det går ner i Indien också, det försvagas i Brasilien, Turkiet. Det finns väldigt många länder som är stora länder, så att nu är över en tredjedel av jordens befolkning som lever i länder där demokratin på det här sättet försvagas. Och det är första gången man ser den här... Nej, vi hade ju försvagningar under 1900-talet. Det har ju gått i vågor. Men den här stora positiva trenden vi har haft, det var ju nejlikerevolutionen i Portugal 74. Och sen det gick det uppåt hela tiden, ända fram till då för ungefär 10 år sedan. Kort, vad skulle man säga att det beror på? Jag har skrivit ner 5 punkter som har att göra med saker man kan fundera på när det gäller varför vi har bekymmer med demokratin. Auktoritära regimer igen, det har jag nämnt tidigare. Erdogan och Putin och andra. Den extrema nationalismen som har vuxit fram, det är något nytt som har hänt. I spåren av globalisering och den ökade marknadifieringen av politiken så har vi fått en extrem nationalism i väldigt många länder, inklusive i Sverige. Sociala medier, det kommer vi prata om mer sen. Jag ser dem än så länge, det är klart att det kommer att ändra sig, men än så länge så är det mer negativt med sociala medier och demokrati än positivt. Och det trodde vi inte för 5-6 år. Nej. Försvagade partier, som Andreas nämnde, oerhört viktig faktor. Hela demokratin, 100 år tillbaka, bygger på politiska partier. Vi har mycket lite erfarenheter av direktdemokrati. Schweiz kanske enda undantaget. Och det har de alltid valdeltagande under 50%, så det är ingenting att glädja sig över. Och sen det är inte minst det nya som har hänt sedan 10-15 år, 20 år tillbaka i västvärlden. Ökade klyftor, inte minst ekonomiska men också mellan stad och land. Och de här klyftorna river ju isär samhällena. Och vi vet, all forskning visar ju att jämlika samhällen är mer
hållbara demokratiskt än samhälle med ökande klyftor. Men det har vi fem punkter. Den här tendensen som man ser i övriga världen, märks den inte alls här i Sverige? Eller vad tänker du, så att vi har starka... Förutom det här, vi har ju pratat lite om det, men det går inte ner på något sätt i Sverige. Vi har systematiska mätningar i 20-30 år nu. Ja. Där svenska folk får bedöma graden av demokrati och andra indikatorer. Och det ser bra ut, det är höga siffror och internationellt jämförelse, så är det vi. Och, det är vi och Norge som kämpar på första platsen. Oftast vinner Norge. Men vi har fått de senaste 2-3 åren en liten... oroande tendens. Vi har hela tiden haft att Sverigedemokraterna är mer kritiska. De är mer kritiska mot public service, de är mer kritiska mot hur myndigheter fungerar och de är också mer kritiska mot demokratin. Men de har de senaste 2-3 åren fått sällskap av moderata väljare. Inte dramatiskt, men åt det hållet. Och KD-väljare. Så det här som kallas det nya konservativa blocket i Sverige, de börjar vara mer kritiska mot public service, mot myndighets-Sverige. Vilket är oerhört viktigt, vi ska ju ha neutrala myndigheter. Det ska ju inte politiseras, de bedömningarna. Och det tredje, även demokratin. Och det där är ju inte bra. Vi ska ju inte ha konflikt, politisering omkring reglerna för systemet och hur spelplanen ser ut. Men det har vi börjat få nu. Och det är nytt? Det är nytt. Det är nytt sedan 2-3 år tillbaka. Mm. Och jag har skrivit om det. Mm. Du var först förstås. Och ingen läser vad jag skriver. Ja, men... nu hör ju alla, Sören. Ja. Britt på nätet, man hoppades att nätet skulle bli liksom det demokratiska redskapet där alla har rätt att föra sin talan och där skulle demokratin flöda. Sören säger att det har blivit lite tvärtom, det har blivit mer negativt. Vad ser du när du tittar på hoten mot demokratin utifrån din synvinkel? Mm. Men det är ju helt klart så att de antidemokratiska krafterna är de som allra, allra, allra bäst och mest har förstått hur man använder den nya digitala arenan för att få ut sina budskap. Och det är även kopplat till terrorism och den typen av rörelser som så tidigt har förstått att använda de här verktygen. Och då, i ett sånt scenario blir det ju anmärkningsvärt att till exempel media från första början inte har valt att granska den här arenan och utvecklingen. Och istället för att fokusera på plattformen där man till exempel sprider avrättningsfilmer på den första journalisten som avrättades utav IS. I den typen av artiklar som då förekom så är det ju inte så att man ställer frågan till överbefälhavaren över hur terroriströrelser använder ny teknik till exempel, vilket ju vore relevanta perspektiv. Och det är ju definitivt så att digitaliseringen, urbaniseringen och globaliseringen, det hänger ihop. Och digitaliseringen, idag är 56% av världens befolkning sammankopplad. Det är en fantastisk möjlighet. Och det finns ju framförallt också i Almedalen så många rörelser. Vi här inne skulle kunna starta en ny rörelse med något perspektiv. Det är unikt och viktigt att komma ihåg. När Trump valdes in så var jag i Nairobi och hade precis träffat, det är ju Digital Savannah, det finns ju många fina startupbolag där som tänker på de framtida möjligheterna. Och när jag kom till jobbet den här dagen så skakade man mig och frågade, vad gör ni med demokratin? Så fick jag vara en vit västvärldsrepresentant för demokratin. För det digitaliseringen gör, det synliggör den ojämna resursfördelningen. Det synliggör det djupt orättvisa att bara för att vi råkar vara födda här så ser livet ut på det här sättet. Så hela världen är ju stressad utav det här. Det bidrar också till rörelser och förflyttningar. Och mitt i det här så är vi som lever i den här demokratin lite för lata. Hur då? Vi är liksom bekväma med den demokrati. Vi tar den lite för given. Och det menar jag är en sån stor utvecklingspotential och att vi behöver förklara hur den representativa demokratin fungerar. Och här har jag under året varit bekymrad över att det har varit större intresse för att rapportera om vilka kakor du har serverat. Men det har ju varit jätteintressant ju. Ja. Istället också för att förklara att det där är inte tecken på att demokratin fallerar, utan det var en av de finaste processerna i en demokrati med det valresultat vi har. Och där händer ju någonting.
den trivialiseringen, och det bidrar till ett ännu större politikerförakt och så. Det är en del av scenariebeskrivningen ur mitt perspektiv. Ja, bara för att reflektera lite kring det. Jag blev såklart förvånad över att det blev en del rapportering om kaffe och kakor. Jag tänker det är ganska naturligt i Sverige att man bjuder på kaffe när man träffar folk och så. Men jag skulle ändå vilja invända lite grann mot att det blev den dominerande rapporteringen, för det tycker jag ändå inte. Det blev mera en sak i marginalen som har varit en kuriositet, men alltså ändå fokus var ju trots allt på processen och på regeringsbildningen, partiernas ställningstaganden, olika sonderingsuppdrag och det som jag ägnade mig åt. För att jag tycker att det tyckte jag var ett bra besked för vår demokrati, att det var ett så väldigt stort medborgerligt intresse för den här processen, och då faktiskt för själva substansen i processen, att det var, ja, men den äntligen kom fram, substansen. Jag tycker nog att det tog väldigt lång tid. Substansen, om man tänker vad som skedde, även om man då menar att substantiella regeringsförhandlingar dröjde ju, men processen i sig hade ju ett innehåll och pågick, och att det var en väldigt omfattande rapportering. Och jag vet ju då från medieföretag som jag har pratat med att tittarsiffrorna steg kraftigt när det var livesändningar från riksdagen, och då var det ju framförallt politiken folk var intresserade av. Det här andra var nog ändå en ganska marginell rapportering, skulle jag säga. Jag tänkte att vi skulle gå tillbaka till nätet och vad som händer där kopplat till demokratin. För du, Mikael, jag tänker i framtiden för Försvarsmakten, måste ni titta på nya sätt att försvara demokratin, eftersom just kampen om den verkar utspela sig på nätet, inte minst med påverkansoperationer som har talats mycket om inför valen? Hur tänker du kring det? Jo, men vi måste ju vara en försvarsmakt av tiden, och vi behöver ju anpassa ett antal saker. Det ena är ju det vi har pratat om, att vi väldigt tydligt visar var vi står värdegrundsmässigt, och att alla ska känna sig trygga som jobbar hos oss, som verkar hos oss, och de vi har faktiskt att försvara. Vi ska spegla samhället. Ja, det här är ju en del. Det är ju nu, vad gäller påverkansoperationer, vad gäller cyberattacker, så är ju det ett par exempel på nya områden som är här just nu. Och det får vi ju hantera dagligdags, men det gäller ju också att vara med i en utveckling, såväl tekniskt så att vi nyttjar rätt prylar, men också att förstå det här. Att förstå när vi är satta under press, att vi drar rätt slutsatser, att vi gör rätt analys, det klarar inte vi på egen hand. Det är inte så att man kan luta sig mot Försvarsmakten och tro att vi är verktyget för att lösa det här, utan här är det tillsammansbegreppet som är oerhört viktigt. Tillsammans med vad? Ja, det ena är att mitt uppdrag, det är det militära försvaret och ytterst det väpnade angreppet, där det här är delar. Sen finns det civila försvaret som är en del av totalförsvaret, men vi måste också, när vi väl får ihop det, jobba närmare näringslivet, jobba närmare landstingen, oavsett vad det är. Idag finns ju inte en försvarsmakt med alla inneboende resurser som det var tidigare. Transporter, sjukvård, mat och allt det här andra. Så att, jag menar, här, det är oerhört viktigt att vi kan koppla ihop det, att skapa en gemensam lägesbild, brukar vi säga. Att vi får in adekvat, relevant information och drar rätt slutsats. Är vi under påverkan? Eller var det tekniskt fel? Vem är det som påverkar oss? Är det en enskild aktör eller är det en statsaktör? Så att vi också kan hantera det. Och vi tar ju fram system för att faktiskt inom cyberområdet kunna agera efter politiska beslut. Ja, men jag läste att ni har cybersoldater, men de var ju bara typ 30 stycken. Ja, vi har dem inte. Vi är på väg dit. Nej, känns ju inte så. Om det nu är cyberattacker som är det stora, så kändes det inte så där jättemånga. Men då har vi ju inte för sagt skydda demokratiska värden. Men man får ju vara lite då kanske också och nyansera bilden någonting. Det där är ett initiativ i den riktningen. Det är cybersoldater som ska börja sin utbildning. Man får ju där föranledas att tro att vi inte gör någonting idag. Att vi inte har kapaciteter, att vi inte har personal eller utrustning som jobbar inom den här domänen. Då tror man fel. Men känner du att ni kan möta det här hotet mot demokratin, ja, men vi gör allt vad vi kan dagligdags. Men det här är ju inte hundraprocentigt. Och igen, ni kan inte bara rikta er till Försvarsmakten. Nej, det är fler myndigheter. Det är det civila försvaret, det är näringslivet, och vi måste bli bättre på att koppla ihop den, att vi får tillgång till information. Det tror jag kommer att vara nyckel. Sören lyfter.
Det finns någonting i Göteborg som heter Varieties of Democracy som mäter demokrati över hela jorden. De har börjat med en mätning som heter Digital Society Index, där man tittar på i vilken utsträckning som främmande makter försöker med påverkan på olika länder på jorden via nätet. Och det här misstänker jag även för överbefälhavaren är nyhet nu, för den här rapporten kom bara för några dagar sedan. Och ingen har skrivit om det i tidningarna. Inte den heller. Det land på jorden som är mest utsatt enligt den här rapporten, den här nya mätningen som görs då från Göteborgsbaserat över hela världen, det är Taiwan. Nummer 2, Lettland. Nummer 3, USA. Nummer 4, Estland. Nummer 5, Bhutan. Och nummer 6, Israel. Sen så kommer England så små. Vad var i Sverige då? På Sverige är bland demokratierna är väldigt lite med här. De här länderna är de som var mest utsatta. Och lägg märke till vad vi misstänker ligger bakom detta. Estland och Lettland, det är väl naturligtvis Ryssland. Bhutan och Taiwan, det är ju Kina. Och USA misstänker jag också är Kina och Ryssland. Så det är väl Kina och Ryssland som är mest aktiva på det här området. Och det här var de länderna som är mest utsatta än så länge. Men det intressanta med den här mätningen är ju att den ska ju börja nu. Det ska systematiskt mätas. Vi ska inte bara prata om hotet, vi ska mäta dem. Men jag tänker det är väl lite bra då att inte Sverige ens är med på topp 15 där utav de som är utsatta. Ja, men lilla Sverige är väl inte så... Inte så spännande, nej. Nej, precis. Du pratar också om att det finns att vi i framtiden kommer se mer av expertdemokratier. Kan du beskriva? Ja, det är den långsiktiga resonemanget om att vi har ju mindre beslutsområden som är under demokratiskt beslutsfattande idag än tidigare. Det var ju mer av om du såg vi beslut som fattas av politiker och demokrati. Idag är det mer marknad, globalisering och det internationella avtal och annat. Så den nationella demokratin är ju mer begränsad idag än vad den var för x antal år sedan. Och en av effekterna av detta är ju att över hela världen utan undantag så går valdeltagandet ner. Vi har lägre valdeltagande idag i hela världen än vad vi hade för 40-50 år sedan. Och det har ju att göra med detta. Människor är inte dumma. Man begriper att det inte är lika viktigt idag att vara med och rösta. Eftersom demokratin inte beslutar om så många saker som tidigare. Och det här då med experter, det är fristående riksbanker. Vi har allt mer domstolsmakt, ta EU som exempel. Allt detta gör, och marknaden har mer inflytande. Det gör att experter kommer på lång sikt. Vi får långa delegationslinjer, kommer betyda mer. Och då kommer, citat, demokratin att urholkas. Det kommer fortfarande vara en delegerad demokrati från, misstänker jag, parlament. Men dock långa delegationskedjor. Och då kommer den i praktiken demokratin, kanske på väldigt lång sikt, att bli en expertdemokrati snarare än en väljardemokrati. Men det här är ett långsiktigt resonemang. Det kortsiktiga är mer med auktoritära regimer och försvagade partier och sociala medier. Och det mest allvarliga med sociala medier, för mig i den forskning som jag tittar på när det gäller massmedia, det är ju att den positiva inlärningseffekten som vanliga medier har, man lär sig genom att titta på rapporter och läsa tidningar, den finns inte på sociala medier. All forskning, det är mycket tungt både i USA och Sverige numera, visar att det eventuellt är negativt. Ju mer aktiv du är på sociala medier, ju mindre lär du dig om politik och samhälle. Och det är ytterst allvarligt naturligtvis. Nu kan vi bara hoppas på att det kommer att ändra sig. Som det en gång till ändrar sig för andra medier. Men just nu så ser det ut så. Sen x antal år tillbaka. Mikael? Alltså det tar ju mig emot då att vända mig mot moderatorn här. Men du indikerar ju på något sätt att ja, men vi är inte med det. Det går rätt bra för Sverige. Vi på något sätt är undantagna. Jag nämner att vi behövde vara lika oroliga som Bhutan till exempel. Nej, men det finns ju andra delar. Vi får ju heller inte vara naiva och tro att vi på något sätt, för att vi har en stark demokrati relativt andra, att vi skulle vara förskonade från det här. Tro inte det. Det är, om man tittar på påverkan inom ramen för cyber, så finns det hur många exempel varje dag mot näringslivet. Det finns hur många exempel varje dag mot myndigheterna. Det händer saker hela tiden. Och att då, alltså, ibland så, det här med att ta saker för givet. Här gäller det att vara uppmärksam och försöka lära oss att förstå vad det här är. Allt är inte hotet och risken, men man ska inte tro att den som vill komma över en information ger sig bara med ett försök. Eller att man vill skjuta in information i våra system som skulle kunna ställa in det. Man kommer att prova att göra det.
Så det är ständigt hot. Ja, min uppfattning är att det vi har sett och ser över tiden, det här pågår kontinuerligt, och man tar fram metoder och rutiner och teknologier som blir ännu vassare, och då måste man också ha motmedel mot det här, att kunna hantera det. Det här är någonting som vi jobbar kontinuerligt med, och då säger jag det igen, det behöver vi göra in i ett större sammanhang om vi ska klara av att hantera det som kan hända. Mm. Britt Stakston, du vill in också. Ja, alltså alla val har ju sedan 2016, när man har tittat på efter att man pratat om påverkan i amerikanska valet, har ju även i Europa påverkats tydligt av användandet av sociala medier och nätet. Och det finns ju ett perspektiv av att ju mer man är på nätet, desto mer delaktig i samhället känner man sig ju också. Jag tror att det här är ett så pass nytt forskningsområde, och det vi också behöver titta på är ju vad det är som gör att det är de antidemokratiska krafterna som mer aktivt väljer att använda de här verktygen, och de som är nöjda med den demokrati som finns inte agerar. Och då, för inget av det vi har beskrivit här är ju statiskt. Och här finns väl ingen bättre arena än i Almedalen att fundera på hur vill vi att det ska vara. Och det är ju fantastiskt med spännande framtidstankar kring vart demokratin är på väg. Men att ändå just nu försvara den representativa demokratin, där finns det väldigt mycket att göra. Och i svensk sammanhang så är det ju en sån otroligt spännande forskning som jag tycker förtjänas lyftas upp, särskilt här i Almedalen. Och det handlar ju om den som Erik Amno och ett antal personer har gjort, som tittar på ungas väg till engagemang. Unga är upp till 30 år i det här fallet, och det är 4 000 personer som har studerats under 6 års tid ur ett brett perspektiv. Och det handlar om beteendevetenskapligt, sociologiskt, medievanor. Och så har man tittat på dem, deras föräldrar och deras nätverk. Och bitvis är det sorgliga siffror. 6% är aktiva i ett politiskt parti, apropå problemet talmannen identifierade. Och sen finns det den väldigt, nästan som är så skeptisk mot särskilt politiken, så att man nästan föraktar den. Och sen finns det en passiv grupp mer. Den stora fantastiska bulken är de dryga 45% som är definierade som standby-medborgare, som är lika aktiva som de politiskt aktiva, men de har inte gått in i ett politiskt parti, men de är redo att agera när det behövs. Och här tror jag att vi har sett genom åren ett antal tillfällen där man har lyckats i politisk kommunikation göra det tydligt att jag behövs. Jag skulle hävda att Feministiskt initiativ 2014 lyckades göra det tydligt att som ung feminist att engagera sig. När flyktingkatastrofen kom 2016 så kände man nog verkligen att det här fixar inte politikerna. Vi måste kliva fram. Och det här är en sån nyckel till den fortsatta diskussionen om demokratin i det svenska perspektivet. Att göra det tydligt att vi behövs. Men och just nu är sökarljuset i det offentliga samtalet domineras fullständigt av allt fokus på de antidemokratiska krafterna, och särskilt på nätet, utan djupare analyser av okej, de här 100 personerna som kan framstå som 10 000 personer. Man gör inte de analyserna parallellt. Och man, vilka är det? Det är både media, det är i relation till hur politiker förhåller sig till utvecklingen. Och det här vi kan se också i takt med mycket mer ett utvecklande av ett auktoritärt internet. Att det är lätt att se att vi liksom börjar glida, och vi tycker att det är ganska lätt att tänka sig att nazister inte ska få demonstrera. Att gå in på demonstrationsfriheten utifrån den verklighetsbeskrivningen över hur de lyckas kapa mediebilden, det är ju djupt allvarligt för demokratin, menar jag. Men de här standby-medborgarna, tror du att de skulle hoppa på ett politiskt parti också då? Eller är det sakfrågor det de är standby på? Absolut, om man visar och förstår de medskapande, liksom att det politiska partiarbetet måste också
förstå att man måste innovera hur den processen in i ett politiskt parti ser ut, att möta det. I det senaste valet så tror jag att den här vet Sören bättre än mig, men jag tror en gissning på att de nya partierna var 60% fler än i valet innan, visade valundersökningar. Det är väldigt många nya småpartier. Det är ju på något sätt en bild av att det är enklare att starta ett nytt parti än att gå in i etablerade. Och det är en bakläxa. Andreas Norlén, hur ska man hantera den här utmaningen? Här finns de här så kallade stand-by-medborgarna, men de vill inte vara med kanske i de vanliga gamla partierna. Hur ska man få med dem? Nej, men där, jag har varit med i politiken i 30 år från början, och majoriteten av den tiden förstås på fritidsbasis. Och det här har ju varit en diskussion alltid om hur partierna ska bli bättre på att fånga upp unga personer, nya personer, de som jobbar och är mitt i livet, och att de ska kunna ta steget in i politiken trots att de har kanske familj och barn och jobb och allt det där. Och där är det väl bara att konstatera att partierna fortfarande inte riktigt har knäckt den nöten fullt ut. Och det är ju, jag håller med om att det är en av nyckelfrågorna för framtidens demokrati, att det både blir lättare att engagera sig politiskt, trösklarna ska bli lägre, men att det också måste finnas såklart nya former. Å andra sidan får man väl säga att vi har aldrig heller sett så snabba politiska karriärer som nu kanske på nationell nivå. Jag tänker på Liberalernas nya partisekreterare Juno Blom, som jag känner ganska väl, som ju är östgöte och därmed kvalitetssäkrad. För hon blev då invald i riksdagen hösten 2018 och är nu Liberalernas partisekreterare. Och det finns andra sådana exempel också på personer som så att säga har kommit in från sidan, engagerat sig i vuxen ålder och ändå kunnat få framträdande positioner därför att de har haft kvaliteter, engagemang och förmåga att få andra med sig. Och det, så det finns öppningar, men jag tror att partierna måste göra mycket mer. Vad? Ja, men det är ju den nöten som man fortfarande håller på att brottas med. Och sen är det ju inte riktigt min roll som talman att recensera partierna. Utan men du kan ju ge dem några tips. Ja, men det handlar ju om det som jag har inga liksom handfasta tips, för hade jag haft det så tror jag att många partier hade snappat upp dem för länge sedan om det här hade varit en enkel sak. Utan det handlar ju om att jobba aktivt förstås med i sociala medier. Följ gärna mig om ni vill följa någon som inte är farlig att följa. Och sådär, tips. Men det är ju sociala medier, det handlar om nya former att kanalisera sitt engagemang. Samtidigt så skulle jag också vilja vända på det och säga att demokratin bygger på frihet under ansvar. Alltså det ska inte vara hur enkelt som helst att vara politiskt verksam heller, därför att det är ändå, om man nu väljer att vara politiskt förtroendevald i en kommun, i ett landsting, region, riksdag, så ska det vara ett arbete, ett engagemang som man tar på allvar och som man måste lägga tid och kraft på. Så att vi kan heller inte ha personer som bara hoppar in och tänker att man ska riva av någonting bara för att det är kul, utan politik men man måste bygger ha också några på ansvar och allvar. Ja, men jag tänker om färre röstar procentuellt, färre intresserade att gå med i politiska partier, så det är klart att här finns det en enorm utmaning och också en möjlighet om det är så många som står och väntar. Jag skulle vilja höra också utav dig, Mikael Bydén, vad ser du ändå som, vad finns hoppet ändå för demokratin så här mot slutet av panelen? Vad ser du ljusglimtarna någonstans? Nej, men den enklaste och tydligaste för mig, det är ju den yngre generationen. De vi nu rekryterar ifrån som är födda millennieskiftet eller strax därefter mot värnplikten. Det här är ju en grupp unga kvinnor och män som är väldigt mycket värderingsstyrda. Det de vill göra skillnad. Det måste betyda någonting det man gör. De är ju också uppvuxna under en period när världen skakas om. Det är miljöhot och det är andra delar. Där finns hoppet. Och där finns definitivt kraften att ge sig på de här frågorna. Och jag tror att de är både modiga och orädda att kliva in i det här under rätta förutsättningar. Och det är vårt ansvar att faktiskt få med dem nu. Jag ser jättemycket fram emot de här kommande åren och större utbildningsgrupper in till oss där vi får vara med och forma delar av och de framtida skulle vara hopp för demokratin också, menar absolut du? Ja, men det är precis det de är med den inställning de har. Det är det tydligaste för mig. Sören Holmberg, du har sett många gråa och mörka moln på demokratins himmel. Vad ser du ändå? Var finns de hoppfulla
att vi samhällsvetare, framförallt statsvetarna, gör så jättebra forskning, så nu vet vi mycket mer. Som ingen läser. Eller än vi nu? Visste. Ja, det är ingen som läser än, men snart. Vi vet mycket mer idag än vad vi visste för 20, 30, 40 år sedan. Och det gör att nu är det frågan om politisk vilja och att åtgärda. Ta detta med ekonomiska klyftor till exempel. Vi kanske kan jobba för ett jämlikare samhälle. Vi kan också åtgärda det här med extrema nationalism. Vi kan fundera på. Och det här med demokratins beslutsområde. Varför kan vi inte se till att mer saker i människors liv bestäms utav demokratiska beslut istället för av plånboken? För plånboken är ju marknaden. Så det finns saker vi kan göra, men det här är ju politiskt kontroversiellt. Jag ser ju att det är politiskt kontroversiellt. Jag tittar mig omkring nu. Men det hindrar ju inte att vi vet alltså att det går att göra någonting. Och vi vet lite grann vad vi ska göra. Men som forskare vet du vad vi ska göra, men det är lite politisk utmaning. Vi vet alltid vad som ska göras. Mm. Britt Stakston, vet du också vad som ska göras när det gäller nätet? För var finns glimtarna av hopp där ändå? Ja, men glimtarna av hopp finns ju i det samhällsengagemang som finns hos väldigt många fler än vad mycket av de här diskussionerna antyder, och att vi behöver titta på hur demokratitillämpningen ser ut och känna en trygghet i den. Och där förstärker ju nätet till stor del, och se hur etablerade organisationer, partier och andra civilsamhällsaktörer fångar upp när man kliver fram och visar ett engagemang. Det är så många jag har träffat efter flyktingkatastrofen 2016 som står på tröskeln och är beredda till ett livslångt engagemang, men som mötte just väldigt traditionella strukturer. Så där, den där utmaningen kommer fortsätta. Medierna stålbad är likadan nu för politikerna och alla institutioner. Och då måste man förstå och lära utav det som sker på nätet och se hur till exempel partistrukturer kan jobba på nya sätt för att fånga upp engagemang. Men vi måste ha mer sökarljus på den fungerande demokratin. Före det sista valet här så var det bekymmersamt hur undertexten så mycket var som om vi stod inför vårt sista demokratiska val. Då är något fel på fokus. Och det säger något i vår samtid när man ändå i Agenda kommenterar kakorna. Det kändes som många kängor där, både till politiker och till oss journalister, men ändå något hopp om framtiden. Jag vill tacka alla er fyra för att ni delade med er av era klokskaper och funderingar. Tack också publiken, och vi ger en stor applåd, tror jag.